Förändringarna av de två universiteten vid mitten av 1800-talet hade varit välkommen och nödvändig. Men den juridiska utbildningen i Sverige präglades i slutet av 1800-talet av en ålderdomlighet och stagnation. Fakulteterna i Uppsala och Lund ansvarade för undervisning och examination. Antalet akademiska lärare var litet, 7 professorer i Uppsala och 5 i Lund. Dessutom ansvarade professorerna för flera ämnen. Studentgruppen var relativt liten, även om allt fler studenter sökte sig till juristutbildningen vid slutet av 1800-talet. Under det akademiska året 1879-80 var 63 studenter inskrivna i Uppsala. 10 år senare fanns 238 och år 1900 studerade 321 i Uppsala. Examenssystemet var komplicerat. Vid fakulteterna gavs 2 yrkesinriktade, praktiska examina. Den ena var hovrättsexamen och den andra examen i Kungl. Majs kansli. Studierna för hovrättsexamen gav en bred utbildning och som förberedde till domaruppdrag och till högre ämbeten inom statlig förvaltning. Den examen bestod av skriftligt prov i en rad ämnen samt en muntlig slutexamen inför fakultetens samtliga professorer. Där skulle studenten godkännas i totalt 10 ämnen. För den andra, yrkesinriktad examen, var studierna varken så djupa eller så omfattande som till hovrättsexamen. Men den gav tillträde till en rad lägre statliga anställningar där viss begränsad kunskap i juridik ansågs nödvändig. Även till denna examen krävdes skriftlig tentamen och en avslutande muntlig tentamen inför en examinator som hade utsetts av fakulteten. Precis som för hovrättsexamen var den muntliga examen offentlig. Förutom de två yrkesinriktade examina fanns det 2 så kallade akademiska examina. Den ena hade den ålderdomliga och traditionella beteckningen juris utriusque kandidatexamen. Och den omfattade studier och examination i alla de svenska ämnen som fanns vid fakulteten. Eftersom kursutbudet ofta var olika i Lund och i Uppsala och det dessutom ändrades från tid till annan kunde denna examen se något annorlunda ut. Examen fick studenten efter en slutlig muntlig tentamen inför hela fakulteten, det vill säga alla de församlade professorerna. Intressant är att den gav samma kompetens som de yrkesinriktade examina. Och hade studenten dessutom skaffat sig domstolserfarenhet kunde man ansöka om den andra akademiska examen, juris licentiatexamen. När det krävdes att studenten la fram ett skriftligt akademiskt arbete som skulle behandlas vid en disputation med opposition. Studenten skulle dessutom gå igenom ytterligare en muntlig examination. Under slutet på 1800-talet var det yrkesinriktade examina mer populära, men efterhand ökade antalet studenter och som tog den akademiska juris utriusque kandidatexamen. Och den blev gradvis allt mer populär. Undervisning vid fakulteterna utgjordes huvudsakligen av relativt få offentliga föreläsningar som inte nödvändigtvis var särskilt relevanta för examinationen utan snarare speglade professorernas egna vetenskapliga intressen. Föreläsningarna var inte obligatoriska och studenterna insåg snabbt att det inte var så nödvändigt att lyssna på dem. Vid sidan av de offentliga föreläsningarna gav professorerna enskild undervisning i form av privata seminarier i sina hem. Seminarierna fick studenterna betala för och detta var en inte obetydlig inkomstkälla för professorerna. Dessa seminarier var mer tydligt inriktade på examinationen och nödvändiga för studenterna. Till saken hör att det inte fanns några läromedel eller textböcker och för de flesta ämnena fick studenterna lita på privata kurskompendier. På 1890-talet började denna situation förändras då straffrättsprofessorn i Uppsala, Johan Hagströmer, började ge ut sina egna föreläsningsanteckningar. Något senare publicerade Johan Thyrén en straffrättslig textbok. Det kom också en lärobok grundläggande civilrätt som i fortlöpande omarbetningar fortfarande används ännu idag. Kurssystemet var inte helt låst. Universitetskanslern reviderade studieordningen allt emellanåt och 1893 gavs en kvinnlig juris utriusque kandidat dispens från det obligatoriska kravet på erfarenhet från domstolar för att kunna söka juris licentiatexamen. Detta behandlas i en annan av våra kortföreläsningar. Undervisningsförhållandena vid de två fakulteterna kritiserades allt mera under slutet av 1800-talet och 1891-92 föreslog fakulteterna förenklingar i examinationssystemet.
1895 föreslog universitetskanslern att det skulle genomföras en omfattande förändring av juristutbildningen. Ingenting hände, även om en expertpanel stödde förslaget, och det dröjde ända tills det kom ett reforminitiativ från riksdagen innan regeringen tog upp frågan. År 1902 tillsatte regeringen en kommitté, den så kallade universitetsexamenskommittén, som fick i uppdraget att se över hela examenssystemet på de två universiteten och föreslå förenklingar, framförallt så att studenterna skulle kunna genomföra sina studier snabbare. Kommittén arbetade snabbt och la ett förslag redan året därpå, och där poängterade man vikten av akademisk frihet, men också att undervisningen skulle utformas så att den var mer relevant för examinationen, samt att det skulle skrivas läroböcker så att studenterna fick hjälpmedel för lärandet. Kommittén föreslog också att studieordningen skulle byggas på 9 terminer studier. Under dessa terminer skulle det också ges en mer praktiskt inriktad kurs där studenterna kunde tränas inför det kommande yrkeslivet. Slutligen föreslog kommittén att studenterna under studierna skulle erbjudas möjlighet att skriva en kortare uppsats över ett juridiskt ämne. Förslaget utgjorde underlag till en lagändring 1904 om de juridiska fakulteternas examina. 3 former av examina skapades: juris kandidatexamen, juris licentiatexamen och kansliexamen. Och de äldre examina avskaffades. Juris kandidatexamen skulle utgöra den allmänna grundläggande examen och vara krav för domarämbeten och högre ämbeten i förvaltningen. Den skulle också utgöra utgångspunkt för fortsatta, fördjupande studier vid fakulteten. Någon större förändring av ämnesstrukturen gjordes inte, men det fanns ett visst utrymme för studenten att välja några ämnen och välja bort andra. 2 nya obligatoriska kurser infördes: den propedeutiska kursen som skulle vara en introduktionskurs där studenterna skulle få ett övergripande grepp om hela ämnesutbudet, samt den praktiska kursen där studenterna skulle arbeta med juridiska dokument och beredas möjlighet till rättegångsbesök. Dessa kurser skulle också vara öppna för andra än juriststudenter och kunna erbjudas som arvodeskurser för en intresserad allmänhet. Den andra nya examen var juris licentiatexamen, som fick en tydligare studieordning med ett klart definierat kursutbud. Kopplingen till den praktiska erfarenheten i domstolarna stod kvar från den äldre examensformen. Slutligen skapades en kortare examen, kansliexamen, med en studieplan som syftade till färre studieterminer. Den examen var tänkt som ett krav för de lägre tjänster i förvaltningen som behövde juridiska kunskaper av ett mindre djupgående slag. Föreläsningarna skulle fortfarande huvudsakligen vara av akademiskt slag, och de privata seminarierna fick vara kvar, men fakulteterna fick ett tydligt uppdrag att se till att det skrevs läroböcker. Examinationen var huvudsakligen muntlig och offentlig, och det skulle då som mest vara 3 studenter närvarande, och dessa muntliga examinationer skulle hållas under särskilt schemalagda tentamensperioder i slutet av de 2 terminerna. Fakulteterna var små, med få lärare. I Lund fanns det under det akademiska året 1909-1910 4 professorer, bland annat Johan Tyrén i tjänst, och det skulle ge föreläsningar i flera olika ämnen. Till detta kom 3 docenter, bland annat Wilhelm Lundstedt, en jurisdoktor samt slutligen en juriskandidat som ansvarade för den praktiska kursen. Avslutningsvis kan det vara intressant att notera att antalet studenter vid fakulteterna var litet, men i ökande. I Lund skrevs 191 studenter in 1904-1905, 249 år 1909-10 och 1915-16 under brinnande världskrig 280 studenter. Uppsala och Lund var de traditionella och etablerade fakulteterna under 1900-talets första år, men 1907 hade det akademiska landskapet förändrats för den högre rättsliga utbildningen. 1907 hade Stockholms högskola beslutat att inrätta en juristutbildning, och redan samma år påbörjades utbildningen i huvudstaden. Den nya fakulteten följde 1904 års examensordning, men drog till sig en grupp forskare och lärare som ville pröva nya pedagogiska metoder och dessutom betraktade rättsordningen på ett nytt sätt. Snart fanns det 10 professurer i Stockholm och
fakulteten blir det största i landet. Det kan vara lämpligt att summera den nya studieordningen och konstatera att det var den nya juriskandidatexamen som totalt kom att dominera. Bara en mycket liten grupp tog ut kansliexamen. Den gruppen var det som hade svårighet att följa den mer omfattande studieplanen för den längre examen.